Det er så hund! Ah, kom fort! Jeg heter Nolke, hallo! Jeg må svinge. Hallo! Kom, hallo! Hallo! Nu ska jag prova mina nya glasögon. Snigel borta! Snigel, vad är det? Åh, ska vi sparka bollen? Här kommer ju bollen. Ja, vi spelar. Yay! Yeah. Åh nej, vad är det där? Åh, vad är det där? Åh, vad gör ni? Vi kan... Släpp min snabel! Aj! Ska vi sparka boll? Ja, det gör vi. Ja! Yeah.